Den här filmen ska handla om sömnmedel. Du och jag är för närvarande förhoppningsvis vid fullt medvetande. Och vad medvetande egentligen innebär är närmast en filosofisk fråga. But you know it when you see it. Vi vet också att vi kan försättas i ett tillstånd av medvetslöshet. Medvetslöshet kan uppstå på grund av knark, sprit, piller eller strukturella skador på hjärnan men det kan också uppstå på grund av våra sömnmedel. När vi använder de här läkemedlen så har vi en dosresponskurva där en väldigt låg dos kanske ger lätt ångestlindring. När man sen successivt ökar dosen uppnår vi sedering, ett slumrande tillstånd där vi är väckbara med ganska lite stimuli. Om vi går upp ytterligare i dos så uppnår vi det vi kallar för sövning. Och även den kan graderas från lätt till djup. När vi går från ett tillstånd av lätt narkos ner till en djup narkos försvinner stegvis egenandningen, reflexerna och till slut vasoregleringen, alltså successivt mer fundamentala hjärnfunktioner. Vid väldigt djup medvetslöshet befinner man sig i det vi i dagligt tal kallar för koma, där mätningar med EEG visar väldigt lite hjärnaktivitet. Och Detta kan vi alltså uppnå med väldigt höga doser utav narkosläkemedel. När vi söver våra patienter så har vi i regel ett mål var på den här skalan vi vill att de ska ligga utifrån behov som varierar med planerat ingrepp eller omständigheter. Alltså har vi ett behov att monitorera och värdera narkosdjup. Till exempel kan vi vilja behålla spontanandning på en sederad patient under en koloskopi, eller vara helt säkra på att en muskelrelaxerad patient är tillräckligt djupt sövd så att man undviker awareness. Det finns instrument som mäter hjärnaktivitet och sen uttrycker graden av medvetslöshet i form av ett index, till exempel BIS-mätaren. De finns i ganska bred klinisk användning, men de är långt ifrån 100% tillförlitliga. Det vanligaste är att vi följer patienterna kliniskt, där ytliga patienter som genomgår kirurgi blir stressade och det ser vi genom att andningsmönstret förändras och att puls och blodtryck stiger. Det här är något som vi tittar extra noga på hos våra muskelrelaxerade patienter. Är de däremot inte relaxerade så börjar den icke-relaxerade patienten att grimasera och till slut röra på sig. Även om det finns stora intraindividuella variationer så är också en god kunskap om doseringar viktiga när vi ska styra narkosdjup. Med erfarenhet så lär man sig ungefär vilka doser en patient kommer att behöva. Vi vet inte exakt hur våra narkosläkemedel fungerar, men vi vet att medvetslösheten korrelerar med koncentrationen av substansen i centrala nervsystemet. Vi får dit de där läkemedlen genom att skapa en koncentrationsgradient från blodet. Och det enklaste sättet att göra det är att spruta det intravenöst. Propofol är ett av våra vanligaste sömnmedel för intravenöst bruk. Det har ett antal bra egenskaper som gör att det är väldigt lätt att jobba med. Framförallt så är det väldigt snabbt. Från att man sprutar en bolus vid induktion så har man i regel uppnått medvetslöshet på 90 sekunder om man sprutar en adekvat dos. Kroppen är också extremt snabb på att bryta ner och utsöndra det. Och den här tidsprofilen gör att det är väldigt lämpligt att använda som en infusion. Och man får en situation där infusionstakten korrelerar till narkosdjupet för just den individen. Däremot är de intraindividuella skillnaderna så stora att man kan inte med säkerhet titta i en tabell med milligram per kilo och timme och kategoriskt säga att en patient befinner sig vid ett visst narkosdjup vid en viss infusionstakt. Tabellerna är en utgångspunkt och sen får man följa förloppet kliniskt. Vi kombinerar ofta en propofolinfusion med den ultrakortverkande opioiden ultiva för att på så sätt få en väldigt lättstyrd total intravenös anestesi, TIVA. Andra fördelar med propofol är att det är antiemetiskt. Så det är både förebyggande och i låg dos en behandling för illamående. På minussidan så svider propofol när man injicerar det i ett kärl. Men det är ganska snabbt övergående och kan förebyggas antingen med lite intravenös xylockain eller med tillräcklig spädning. Det är också andningsdeprimerande. Så om man använder propofol så måste man vara beredd på att ta över luftvägen. Pentotal är ett annat av våra induktionspreparat som vi har haft ännu mycket längre. Det är ännu något snabbare än Propofol och ger inte lika mycket blodtrycksfall när man ger det snabbt. Det innebär att detta fortfarande är vårt standardpreparat vid RSI, Rapid Sequence Induction, alltså när det ska gå undan vid till exempel iljus eller akuta kejsarsnitt. I enkel dos är det heller inte lika krampdämpande som propofol, så vi använder det för de väldigt korta narkoser som vi behöver när vi söver för ECT, där själva krampen ju är målet. Efter en enstaka induktionsdos så har både pentotal och propofol en snabb omfördelning, det vill säga den givna dosen letar sig successivt ut i den mindre genomblöda muskulaturen och därmed faller blodkoncentrationen och därmed också koncentrationen i hjärnan. En ung och frisk patient kvicknar alltså till efter 5-10 minuter om man inte ger ytterligare läkemedel. Pentotal har däremot en mycket långsammare nedbrytning och utsöndring ur kroppen och därför lämpar det sig mindre som infusion, förutom i specialfall på neurointensiven, men då kan det också ta flera dagar för patienten att vakna. Ett annat klassiskt sätt att få in läkemedel i hjärnan är via lungorna. Vid de första anestesierna fick patienterna inhalera eter eller kloroform, men det är förpassat till historien eftersom det var både obehagligt, svårstyrt och farligt. Moderna narkosgaser kommer i form av vätskor som kan doseras väldigt noggrant via förgasare. De vanligaste i klinisk bruk i Sverige idag är isofluran, desfluran och sevofloran. Och de är kemiskt närbesläktade och har väldigt mycket gemensamt men samtidigt några egenheter som gör att de har olika kliniska nischer. Gemensamt för dem är att de alla är ganska snabba, både att söva och att väcka. Där ISO är långsammast, framförallt för att väcka, och DESS är snabbast. De är också väldigt lättstyrda. Vi kan mäta med väldigt god noggrannhet från andetag till andetag vilken koncentration patienten får i sig just då och förutsatt att man tar hänsyn till ålder och vilka andra läkemedel man har gett patienten så korrelerar den här siffran väldigt väl till narkosdjupet. Vi indexerar det här till en siffra som vi kallar för MAC 1,0 och det står för Minimum Alveolar Concentration och det betyder på ren svenska den koncentrationen narkosgas där hälften av alla patienter tolererar en incision i huden utan att vakna. Om man alltså lägger sig på MAC 1,3 så räcker det för nästan alla. Man uppnår MAC 1,0 när luften som patienten får inhalera har en koncentration på 1,15% ISO, 6,3% DES eller 1,8% SEVO. Det här kan kännas som ett lite krystat sätt att uttrycka det här på, men moderna respiratorer gör de här beräkningarna åt den. och det kan vara väldigt praktiskt att ratta in inställningar som man ligger på MAC 0,7 i väntan på att operationen ska börja och skruva upp till MAC 1,3 när operatörerna börjar härja med patienten så att det är ont. Det ska tilläggas att de är egentligen inte analgetiska så att man behöver i regel lägga till något smärtstillande medel om man ska genomföra någonting som är smärtsamt. Bland de här gaserna har SEVO den unika egenskapen att det inte är bronkretande. Det här innebär att man kan söva ner en patient på gas. Och det här är väldigt användbart när man vill ha en långsam, försiktig narkosinduktion. Till exempel vid en hotad luftväg. Om man alltså är väldigt mån om att bibehålla spontanandning. Eller hos patienter där man inte lyckas få in en nål en nedsövning till exempel på barn eller väldigt stickrädda patienter. Fördelen med ISO är att den har viss uterus avslappnande effekt, vilket man ibland vill ha vid kejsarsnitt. Dessutom har den under en tid varit det billigaste alternativet, men numera tycker vi den är för långsam och i alla fall på vår klinik har vi helt slutat använda den. Gemensamt för alla de här gaserna är att de är delvis muskelrelaxerande att de är andningsdeprimerande när man kommer upp i dos och att man kan få ett kraftigt blodtrycksfall. Så det krävs vana och regelbunden träning för att använda dem. Lustgas däremot har en mer förlåtande profil. MAC 1 för den ligger på 110 vilket man alltså inte kan uppnå. Däremot, om man blandar en 60-40 med syre, så får man en bärgas som både potentierar och snabbar på våra andra narkosgaser. Man kan alltså nästan halvera SEVO eller DESS-koncentrationen och fortfarande få samma mack och fördelen är då att man får mindre biverkningar i form av blodtrycksfall. Lustgas har också en väldigt snabbt insättande och väldigt snabbt övergående analgetisk effekt. Och det i särklass vanligaste användningsområdet i Sverige är som smärtstillning på förlossningen, där det tar topparna av smärtan under verkarbetet. Det finns också som färdigblandade cylindrar för att användas prehospitalt, som en snabbinsättande men lättstyrd smärtstillning, till exempel vid trauma. För fullständighetens skull så kan jag lägga till att lustgas är kontraindicerat vid slutna rum och då menar jag när det finns gasutrymmen i kroppen, till exempel vid ileus eller vid laparoskopi. Orsaken att lustgas är så snabbt är för att det är väldigt svårlösligt i vatten och därmed blod. Så om det finns slutna hålrum i kroppen så kommer den snabbt att diffundera in dit och detta kan ge en expansionseffekt som teoretiskt sett kan bli farlig. Det sista läkemedlet som jag ska gå igenom är Ketamin, eller det modernare derivatet Ketanest, som vi numera använder för det har lite mindre biverkningar. Det har ett par egenskaper som gör det unikt. Vid låg dos så är det analgetiskt. Om man sen går upp i dos så ger det hallucinationer om detta är en positiv eller negativ upplevelse beror på sammanhang. På sjukhus så ser vi det som en allvarlig biverkan som kan vara väldigt obehagligt för patienter. Men det är samtidigt så att ketamin missbrukas som partydrog för att uppnå precis de här psykedeliska effekterna. Om man sen går upp ytterligare i dos så uppnår man det vi kallar för dissociativ anestesi. Och det är lite svårt att beskriva, men det är ett tillstånd där hjärnan liksom är avskuren från resten av kroppen. Och det beskrivs som att patienten är medveten om att det finns smärta, men inte bryr sig. Och första gången man ser det kan det se lite kusligt ut, när en patient ligger okontaktbar med öppna ögon, samtidigt som de kanske genomgår stor kirurgi. Den andra viktiga egenskapen hos ketamin är att det stimulerar sympaticus. Och Vid en induktionsdos så får man snarare en ökning av puls och blodtryck, samtidigt som man inte får någon hämning av andningsdriven. Det här innebär att ketamin är vårt förstahandspreparat för hemodynamiskt instabila patienter, till exempel om de har en stor pågående blödning. Det här innebär att ketamin är ett livsviktigt narkosläkemedel i resursfattiga miljöer och i stora delar av världen går det att genomföra kirurgi genom att en operatör eller en otränad vaktmästare sprutar ketamin, som är sövning och analgesi, i ett samtidigt som man har någorlunda bibehållen skydd av luftvägarna, så man därmed inte behöver dyr och tekniskt krånglig luftvägshanteringsutrustning. Ketamin går också bra att söva med intramuskulärt. Man bara ger en mycket högre dos, eftersom det inte går att överdosera. Det enda som händer är att man får en längre effektduration. Eftersom det har de här egenskaperna med avseende på luftväg och blodtryck, så är det det narkosmedel som används mest av icke anestesiutbildad personal och om man vet vad man gör så är det ett väldigt säkert preparat. Jag hoppas den här filmen har gett en bra introduktion till sömnmedel, en hörnsten i anestesin. Fler filmer finns på internetanestesi.se